Right. Jag tänkte att jag skulle visa en sån här, där man använder vingbrännan. Det blir en dagslända. Och vi har allt vi behöver här någonstans, tror vi. Yes. Jag har lite dubbel bara. Ja, hur som helst. Ska göra en dagslända på en. Utanför en kropp den här gången. Jag kanske har lagt ut en bild på den här tidigare. Utanför en kropp med vingar av konstmaterial. Ska vi se hur det går. Så, det vi behöver först är en krok. Den ser ut så här idag. Lite längre krok. Det ska rejäl krok där i en stor slända. Bindtråden ser ut så där. Vanlig grön standardtråd som vi binder fast här lite längre bak på kroken. Så ska vi plocka fram förpackad modell större. Så vi ska riva några strån av. Här vill vi ha liksom ganska styva strån. Vi försöker hitta någon schyssta. 5-6 stycken. En liten bunt. Där någonting. Måttar den mot kroken ungefär så den blir lika lång cirkus. Och så linnar vi fast den här bak. Den ska ju liksom vara ända ner mot böjen. Så vi drar den ner till böjen. Och så brukar jag dra ett varv under arslet på den också. Och då spretar den upp lite snäckt. Den ser inte så bra. Så, klart. Och så ska vi göra kroppen av en så här tvinnad CDC-fjäder. Sån. Som är lite snyggt, gör som jag har gjort förut. Binder in den. Ett par inte så hårda varv så vi kan dra efter den. Positionera den lite snyggt. Och så lindar vi bak och då är vi försiktiga så att vi inte lindar den så långt bak så att den trycker ner tailen. Fram till 2/3 ungefär. Och så tvinnar vi. Och så lindar vi. Tvinna inte så hårt i början. Jag sa det förut. Risken att man tvinnar hårt i början. Risken att man sliter av den. Liksom från infästningen. Eller helt enkelt vrider av hela fjädern. Det är lite onödigt. Så vi tvinnar och snurrar och tvinnar och snurrar. Försöker få lite schyssta täta varm så här. Tvinnar och snurrar tills vi kommer fram dit vi har tråden. Det brukar ge sig själv för det brukar ta slut den här fjärden. Och kom ihåg som sagt, håll fast den när du lindar ner den. Annars är det risk att den sprätter iväg. Jag brukar hålla fast den tills jag lindar på bägge sidorna för då stannar den som av. Och så kipper vi bort skrotet. Jag har sagt det här förut, jag brukar frisera dagsländerna. Det behöver man inte göra, men jag gillar det. Får lite så här mer slimmad kropp. Var försiktig så man inte klipper av tråden eller skärten. Så. Nu här då vi har fast in den ska vi göra en dubbingagla. Vi ska ha lite gjort hår som hackrusen. Den sätter vi fast i våran fina dubbingspinner. Se vad jag håller, så är det här lite enklare. Ja, det kan vi lösa sen.
Så, hänger vi bort den en stund. Nu ska vi bränna vingar. Använder vi det här, någon typ av filter eller slag. Jag vet faktiskt inte exakt vad det är. Och en sån här vingbrännare. En sån här dyr rackare från Gison. Nu ska vi måtta ut lite grann. Så vi nyper fast ungefär så mycket vi ska ha. Så fulklipper vi ut det. Typ sådär först. Kom ihåg att få kvar så att du får en infästningsdel också. Annars blir det lite jobbigt. Då kan vi göra det här lite snyggare kanske. Det gör ingenting om du som sticker ut lite grann. Du behöver inte sticka ut hur mycket som helst. Så. Har vi den. Och så tar vi fram vår tändare och så eldar vi runt hela skiten. Så får vi ut en. Nej. Det är ingen som ser ut sådär. Ska vi ha två så vi får göra samma grej en gång till helt enkelt. Jag har ingenting den här infästningsgrejen med lite lång också, den som är enklare sen att hålla på och pyssla med. Den till som vi eldar. Man får passa sig att greppa den här, den blir lite varm. Så. En till. Nu ska vi måla dem. Jag målar med en grön penna den här gången. Kanske inte haft en brun, men så kan det vara ibland. Här kan man göra lite grann som man vill, hur mycket man målar och så. Men jag tänker grisa på lite. Målar den på båda sidorna faktiskt. Det här tar inte riktigt all färg i det här materialet, så att om man drar på ganska mycket med tuschpennan så kommer den vara lite sådär spräcklig och snygg. I alla fall. Så. Då har vi då två stycken vingar, sådär. Jag lägger parallellt med varann, på varann. Och sen så trycker jag ut dem lite grann här nere. De sprayar ut. De är ganska lätta och liksom hänga över kroken. Då ska vi sätta fast ungefär mitt på det blanka, ganska långt fram. Kommer ändå få lite grann bakåt. Så håll dem, kör den här upp och nyp, dra ner, upp och nyp, dra ner. Och sen får man ju fläska på med ganska många varv. För att det ska sitta det här materialet ganska styvt. Det här kan man få justera lite grann sen. Men när man tycker att det sitter fast ganska rejält, då klipper man bort det överblivna. Jag har tjatat med den här saxen, jag vet inte hur många gånger. Den är inte optimal. Så jag tappar den här. Så. När man har fått till det här så brukar jag lägga några varv bakom också. För att liksom staga upp hela skiten. Så brukar jag lägga ett par varv. Så knäcka till den, så brukar jag lägga ett par varv emellan. Man gör som en åtta emellan här. Då kommer de att vika ut sig en aning. Då sitter de även mycket, mycket bättre. Så. Nu ska vi gå tillbaka dit vi var med dubbingöglan hit. Där kommer vi att dubba. Här kommer jag använda den som heter Kapok. Bra torrflugedubbing. Ganska pysslig. Jag tycker inte att den är jätterolig att jobba med. Den blir ganska
när man drar fast den så blir den ganska slimmad. Och här ska vi som fara mellan vingarna, så då gör det ingenting att den är ganska slimmad helt enkelt. Får ett tunn sån här dubbinkorv. Den blir faktiskt så tunn så den blir lite grann segmenterad när man lindar den. Det blir väldigt snyggt också. Och som vanligt, smal korv i början, kanske lite tjockare på mitten och så smal på slutet igen. Någonting sånt där. Och den lindar vi bara runt den helt enkelt. Se till att dubbingen börjar där fjädern slutade. Här är ju någon typ av brun, gråbrun dubbing. Det är lite så att det kan vara lite mörkare på thorax på de här sländerna. Så att vi lindar det helt enkelt tills vi kommer fram till ögat. Någorlunda. Det var nog själva fan var det inte eller fan. Så, bra. Se om den fina dubbningspinnet av vägen bara försvann. Ja. Back in business. Sista vi ska göra på den här är att helt vaksen där den ska vara. Och så ska vi ta hjorthår. Vi behöver inte ta så rackars mycket. Vi tar våran klämma. Så. Och så hittar vi en ganska liten och lagom bunt. Ungefär sådär. Sen behöver man ta riktigt hela längden så jag kommer att kutta av den här lite extra. Något sånt där. Jag har inte heller staplat den och hållit på utan får vara lite kaos på den här helt enkelt. Öglan. Sära på dem. Sära dem lite grann. Peta till om man inte vill ha så långa stumpar. Peta till dem här. Och så snurrar vi. Så ser det ut något sånt här. Och sen är det egentligen bara att linda. Så jag linda brukar bli typ 4-5 varv bak i vingarna. Och då gör jag så att jag lindar. Så drar jag bak hela smucket. Efter varje lindvarv. Så stryker jag bak dem där. Då vill jag ha dem liksom farandes bakåt lite grann. Lite lika buskigt. Ja, och så blir det ett par varv till på i fronten helt enkelt. Så lägg bak igen. Fäst in på båda sidorna. Och
sagt, jag brukar ha två såna. Ja, till och med tre. Försöker inte få fast så mycket skrot. Om det är möjligt. Och så klipper vi bort tråden. Så det är någonting. Och sen ska vi försöka rufsa till den här lite grann. Peta ut kanske lite hår som har fastnat sådär. Sen ska jag kapa bort faktiskt här under. Jag vill att det ska ligga som slimmat på vattenytan. Någonting sånt där. Så, ser den ut. Upp från fåglar hackret som ligger ut helt enkelt. Ja, det var det.